Här står jag på Kalmartravets stallbacke inför fredagens lunchtävlingar med Niklas Robertsson som idag har en häst. Och det är ju i just V4-1, Don't Tell Me Anymore, som han kör själv. Vad säger vi om chanserna idag? Ja, de ökar för varje gång han startar nu i alla fall, för han har tränat tungt efter sista loppet på Valla där, så han behöver de här loppen nu ett tag. Han gick rätt bra sist när Kenneth Haugstad körde. Ja, han har gått, men han är fortfarande lite runt magen och ingen toppform på långa vägar. Men det ska vara bättre idag, så jag får väl ladda iväg och se vad som händer. Han räknas, tycker jag, definitivt. Bilstart, någonting som gynnar honom? Ja, han är ju naturligt startsnabb så, och sen bra spår med. Så, och han går allra bäst på innerspår med, så sätter jag allt perfekt innan. Okej, då önskar vi Niklas lycka till med dagens tävling. Tusen tack.